Hallå jakt och jägarvänner. Äntligen jakt i dagsljus. Det var ett tag sedan. Det har varit mycket åteljakt sista tiden. Säkert 40 timmar har suttit i skogen och väntat på gris. Men nej, ingen gris vill komma. Så nu blir det drevjakt idag. Vildsvin och rådjur. Min kära vän och jägarkollega Jonas ska ut och gå med sin border terrier Diddy idag. Och se om vi kan skrämma upp lite vildsvin någonstans. Så ja, vi kör, får vi se vad som händer. Hej så länge! Snart såte ett genomgådd. Det var väl något litet spännande ett tag här, men ingen vidare framgång. Så nu tar vi paus och nya tag med såte två. Lite trixiga vindar. Kyligt blev det att stå här, men trevligt ändå att få vara ute i skogen. Hej så länge! Ja, jag är framme vid tornet på pass, eller såte två. Mossen, även kallat. Här brukar det springa kring lite gris, så vi får väl hoppas på det bästa. Det visar sig att även kronhind och kronkalv är tillåtet här, så vi får väl se om det dyker upp något sånt kanske. Hej så länge! Ja, snipp, snapp, snut, så var drevjaktssäsongen slut. Inga vilt på benen idag, vare sig rådjur eller något annat. Men nya tag nästa säsong. Då har väl förhoppningsvis Diddy lärt sig lite mer under tiden. Tanken är väl att hon ska till något vildsvinshäng och prova på lite. Får vi se hur det går. Nu stundar dovjakt, bäverjakt och lite annat smått och gott framöver. Så fram till dess, på återseende. Ha det gott!